I Dalarna, inte långt från sjön Västman, ligger Karl-Erik Forslunds Storgården, som givit sitt namn åt en av hans i regel naturlyriskt färgade böcker. Karl-Erik Forslund var också en av initiativtagarna till Brunnsviks folkhögskola. År 1912 framfördes på Brunnsvik tanken på en för hela arbetarrörelsen gemensam bildningsorganisation. Tankens upphovsman var Richard Sandler. Det var icke ur något stort idéprogram ABF hämtade kraft vid sin start. ABFs grundande innebar helt enkelt en organisationsform given åt den smula studiearbete som redan då existerade. Det var inte med proklamerandet av höga bildningsidéer ABF kom till världen, utan med ganska prosaiska, som erfarenheten visat, också förnuftiga praktiska riktlinjer för studiecirklars bildande, föreläsningskursers anordnande och biblioteks skötsel. Den yttre impulsen gav riksdagsbeslutet 1912 i biblioteksfrågan. Idéer och principer var sålunda inte givna i förväg som ett program att genomtrumfa. Det har gett sig själva ur verksamheten själv. Om det är något vi som startade ABF kan berömma oss av, så är det tilltron till den fritt skapande kraften inom en studieverksamhet som framgår ur medlemmarnas egna behov och inriktas efter deras egna fallenheter och intressen. Där, i medlemmarnas bildningshåg, i deras vilja till andlig idoghet, ligger den verkliga växtkraften förborgad. Två generationer har rests till minnet av ABFs tillkomst. Något bättre kan ej den äldre bågspännaren säga till den yngre än detta: tag bågen och spänn den själv, då blir den din. Ja, det är ganska naturligt att boken har blivit det centrala i alla våra bildningssträvanden. Boken rymmer ju allt mänskligt, allt vad människorna lärt genom alla tider. Deras hopp och tro, arbete och glädje, sorger, framgångar och besvikelser. Allt vad vi upplevt och erfarit, det finns i böckerna. Därför blev en av ABFs första och viktigaste uppgifter att skaffa fram bibliotek till alla vrår i vårt avlånga land, från längst ner i söder och högst upp i norr. Bibliotek där studiecirkelfolket och även andra hade möjlighet att låna böcker gratis. Eller boklådor till skogskojor och mindre platser, och särskilt då platser med små ekonomiska möjligheter att kunna ordna sin biblioteksfråga. Med åren har emellertid den tanken slagit igenom allt mer och mer att det är en kommunal uppgift att hålla bibliotek för medborgarna. Till biblioteket ska medborgarna kunna gå för att låna böcker, men också för att läsa tidningar och tidskrifter eller skaffa fram uppgifter ur handböcker eller annan litteratur som man inte har möjlighet att skaffa sig själv till den egna boksamlingen. Den egna boksamlingen, ja. Den är lika viktig som biblioteken. Genom den kan boken bli som en kär vän som aldrig pockar på sällskap, men som alltid står till pass när man vill läsa. Att efter dagens arbete få plocka fram en bok ur den egna boksamlingen, sätta sig till ro och låta bokens ord ge tankarna flykt, kan livet skänka större njutning. Därför är det så viktigt att få boken spridd i allt vidare kretsar och få den uppskattad av ständigt flera. Men då gäller det också att få fram böcker till så låga priser att vem som helst har råd att skaffa sig dem. Men det finns numera flera olika serier av bra och billiga böcker utgivna av olika förlag. Små skrifter har också en uppgift att fylla. ABF-skrifterna till exempel diskuterar rörelsens idé, behandlar studiearbetets olika frågor och ger inlägg i kulturdebatten. Du resonerar bara om boken, men det finns också andra bildningsmedel. Ja visst, boken är ett. Och det levande ordet ett annat. Just. Det märker man framförallt i den kamratkrets som studiecirkeln utgör. Där samlas människor av olika samhälls- och åldersgrupper för att under otvungna former lösa teoretiska och praktiska frågor. Det sker under skiftande förhållanden. Ofta blir det i Folkets hus, i templarlokalen eller i nödfall i skolan. Även cirkeldeltagarnas hem kommer ibland till användning. På en del orter är man dock så lyckligt lottad
att det finns studiehem. Det första ABF-hemmet här i landet var Arosgården i Västerås. Där var för övrigt ABFs nuvarande studierektor Gunnar Hirdman den första föreståndaren. Nu räcker inte Arosgården till. Man väntar på det nya studiehemmet som snart kommer att stå klart. Malmö ABF-are har nu i många år kunnat glädja sig åt sitt vackra och ståtliga studiehem. Det har arbetarna själva skapat utan ekonomisk hjälp från annat håll. Dess bättre bör man trivas där. Men även om lokalerna på en del andra platser kan vara besvärliga, så tynar inte den rätta studieandan. Man navigerar sig fram lika glatt för det. Se på den här gruppen som arbetar just med sikte på att en gång lotsa fartyg genom svåra passager. Det kan för övrigt nämnas att numera kan man också studera fast man befinner sig på böljan blå. Hej på er pojkar! Hej du, hej du! Kom, får jag tala lite mer? Ja du, jag ska inte ha något, för jag har inga money. Jag är ingen försäljare. Fast man kanske skulle kunna säga att jag är handelsresande i kunskaper. Var har du träet då? Träet? Vilket trä? Kunskapens trä, vet du? Ja, jag är här i portföljen. Varsågod! Ja, där får du vara med bröna, tack då. Jo, jag tänkte att jag skulle kunna intressera er för att bilda en studiecirkel ombord. Studiecirkel? Studiecirkeln har marscherat in i fartygsskansarna och den kommer säkerligen att stanna där. Här är det kommunalkunskap med lidelsefulla debatter om det planerade medborgarhuset. Hur det ska se ut, hur utrymmena ska disponeras och var det ska ligga. Alla tänker emellertid inte endast på hembygdens spörsmål. För många hägrar resor i främmande länder. Men för att kunna klara sig på egen hand måste man lära de olika ländernas språk. Och även här kan studiecirkeln bli den som förmedlar kunskaperna. Numera kan man också studera engelska med hjälp av filmkurser. Alla har tyvärr inte förunnats talets gåva. Men det vill ändå på något sätt kunna meddela sig med sina medmänniskor. Då blir det händerna som får ersätta läpparna och tungan. Det första stegen på musikens långa väg. I början blir det nog mycket disharmoni i melodierna, men övning gör som bekant mästaren,
och så småningom spelar orkestern sommarsång precis som Pettersson Berger avsett att melodin ska spela. Fläkt av Paris vilar faktiskt över den här ateljén, där man i skiftande målarmundering lär sig krokiteckningens allt annat än lätta konst. Ögonen vandrar från modellen till pappret och någon gång lyfter man pennan för att syfta in ett ordentligt mått. Så blir det kritik, för det kan ju hända att det som ska vara ett ben mera liknar en trästolpe, att kvinnan saknar midja, vilket ju skulle vara förfärligt, eller att en fot endast fått fyra tår. Korrespondensundervisningen är ofta lösningen på cirklarnas delarfrågor. Brevskolan bjuder på många och skiftande ämnen. Det gäller bara att bestämma sig och sätta igång. Och framförallt att vara ihärdig. Så arbetar cirklarna vecka efter vecka. En kväll kanske man finner att en del problem och frågeställningar som man inte klarat ut. Då kanske någon kommer på idén att man ska försöka få en föreläsare dit. En sakkunnig person som kan hjälpa dem att få perspektiven fördjupade och de dunkla sakerna uppklarade. Hur skulle det vara med en föreläsningskurs? Förmedlingen är gemensam för en rad studieförbund. Alla känner sig behöva det inspirerande inslag i kunskapssökandet som en föreläsning kan och ska vara. Men den är inte bara till för vårt studiecirkelfolk. Den kan vara av lika stort värde för de många som är så hårt engagerade i organisationsarbete och i samhällslivet att deras fritid inte räcker till för mera planmässiga studier på längre sikt. Här får de koncentrerade översikter och kontakter med de aktuellaste frågeställningarna. Hundratals föreläsare korsar varje år landet i alla riktningar. Men som regel så kommer en föreläsare endast en gång till samma plats. Därför gäller det att ta tillfället i akt när en föreläsare dyker upp. Men gå inte till föreläsningen och sitt bara och lyssna. Avbryt gärna och fråga. Då blir den givande. Det var på Brunnsvik som ABF bildades. Och till Brunnsvik söker sig varje sommar hundratals män och kvinnor för att under några korta sommarveckor förbereda kommande insatser i studiecirklarna. De första kurserna kommer i början av maj. Och innan sommaren gått till ända har över 20-talet kurser avverkats. Vid diskussioner med kursledare, föreläsare och kamrater har man fått tillfälle att vidga och fördjupa sina kunskaper i ämnet. Och tillika har man fått möjlighet att också bättre, få bättre insikter i det som hör cirkelarbetet till. Det är inte fråga om några semesterkurser. Arbetsdagen är i regel 6 timmar med 4 timmar i kursens ämne. Men vilan och avspänningen behöver också sin tid. Det kan vara skönt att låta problemen vara ett tag och att istället, i den ställning som passar var och en bäst, lyssna till, ja vad skulle det vara om inte till en sång skriven av Brunnsvikseleven Dan Andersson. Nu spelar vårens ljumma vind i myrens gula star. Och sakta stiga sagorna kring ön i berga fors. Förlåt ett stänk av bitter fröjd, en visa till gitarr. Det starka oss till lekedom, lik strandens unga fors. En sång till dig min syster när all marken väntar vår. Lyossas ljunghet surrar ur av vind och vilda bil. Där lär här i trakterna har vi Dan Anderssons hembygd Lyossa.
och här hans barndomshem. Vår barndoms bästa vin. I Brunnsvik finns också, som närmaste granne till folkhögskolan, Landsorganisationens skola. Där pågår året runt en livlig kursverksamhet. Men där har vi LO:s studierektor Torvald Karlbom. Vi ska be honom tala om den saken. Hallå Karlbom, vill du säga några ord om LO-skolan? Brunnsvik räcker inte till för ABF:s sommarkurser. SSU skola Bomersvik i det fagra Sörmland får också släppa till några veckor. Även här är kursschemat upplagt efter regeln att det ska vara plats både för arbete och rekreation. Och rekreation, ja det kan vara en uppfriskande löpning i skogsterräng. Känner ni igen grabben till höger, boråsaren Ingvar Haglund, för några år sedan välkänd medeldistansare. Men vad händer här? Fotboll naturligtvis. Kursledaren, redaktör Ronner i typograftidningen, försöker klara målburen. Aj, aj, den kulan klarar du inte, herr kursledare. Fotbollen intresserar tydligen inte de här grabbarna. Men det tycks vara fart på spelet ändå. Hallå där uppe. Ska ni killa med och bada? Dum fråga. Vem kan motstå yngens svala böljor, även om det skulle blåsa lite? Idag är det bestämt dåligt ställt med fiskelycka. Nej, det lönar sig säkert bättre att själv agera tumlare. Ett par timmars lektion är kvar på dagens schema och när det är så vackert väder blir det utomhus. Och här gäller det att klara sig utan tekniska hjälpmedel, även om det skulle vara fråga om en så pass svår sak som ABF:s organisation. ABF är nämligen inte en förbundsorganisation i egentlig mening. ABF är en sammanslutning av fackliga, politiska, kooperativa och kulturella riksorganisationer inom eller närstående den svenska arbetarrörelsen. Det är för närvarande 14 organisationer anslutna och dessa utser representanterna till högsta beslutande myndigheten som är representantskapet. Och representantskapet utser i sin tur styrelsen. Rektor Harald Eldin har varit ordförande sedan 1938. Vidare har vi LO:s studierektor Torvald Karlbom, SAP:s studieledare Adolf Wallentheim, SSU:s studieledare Ragnar Edenman, SAC:s studieledare John Andersson och som enda kvinna i församlingen Hulda Flod. Studierektorn och sekreteraren tillhör också styrelsen. ABF:s instruktörer träffas årligen vid en konferens som vart tredje år vidgas till en förbundskonferens med valda ombud från distrikten. Där behandlar man förslag från lokalavdelningar och distrikt som sedan går vidare till representantskapet. Den kommande verksamheten hör också till de stående överläggningsämnena. Här har rektor Eldin ordet. Arbetarrörelsens ställning i det nuvarande samhället ger den ett stort ansvar för hur samhället kommer att se ut, hur den miljön kommer att utformas. Därför att just den i så hög grad påverkar våra vanor, umgängesformer och tänkesätt. Arbetarrörelsen har ett ansvar mot det kulturarv som gångna generationer har lämnat efter sig, och varje initiativtagande och ledande grupp är skyldig att lämna sitt tillskott till utvecklingen. Om så inte blir fallet så har man ju endast att leva på vad andra grupper har skapat och andra tider har gjort, och det ger inte uttryck för vad man själv tänker och känner. Man kommer att leva i en annan värld än sin egen. Man efterapar vad andra skaffat sig i möbler, i böcker, i tycke och smak. Arbetarungdomen kommer att drömma om
miljonärernas lyxförhållanden via film, radio och berättelserna ur levande livet istället för att ändra sina egna förhållanden till större trivsel och glädje för sig själva. Man kan lätt komma i ett smakens slaveri. Men det behöver inte vara så. Vår tro är att arbetarrörelsen har möjlighet att med egna förmågor lämna gedigna bidrag till kulturutvecklingen och till vardagens ökade trivsel. Våra medlemmar är inte födda med dålig smak, men deras smak och sinne för trivsel och kvalitet måste få samma skolning som andra medborgare kan få. Och det är på detta område som arbetarrörelsen har att göra en större och kraftigare insats. ABF är inte ett ensidigt intellektualistiskt förbund. Nej, vi vill ha ett friskt folk som kan delta i en studiecirkel med samma glädje som de sportar, gymnastiserar och vandrar i skog och mark. Dessa bilder från en ABFs gymnastikledarkurs på Lillsved får vara beviset för allvaret i dessa ord. Det finns ingen motsättning mellan idrott och folkbildning. Båda är lika nödvändiga och det ankommer på de aktiva och ansvarsmedvetna medlemmarna i båda rörelserna att säkra ett gott samarbete till allas båtnad. Så utnyttjas somrarna av ABF-folket, inte bara till vila utan också till att förbereda kommande insatser i de gemensamma strävandena, som här sammanfattas av studierektorn, före detta smedhalvan och globtrottern med mera, Gunnar Hirdman. ABF betyder både Arbetarnas bildningsförbund och Arbetarnas bildningsförbund. Det är en del av den svenska arbetarrörelsen, men också en del av det svenska folkbildningsarbetet. Våra grundsatser är förenliga med full solidaritet åt båda hållen. Bildningsarbetet får inte förväxlas med propaganda, varken för politik eller fackföreningsrörelse. Det begår en klar skiljegräns mellan propaganda och bildningsarbete. Propagandan är till för att ge människorna de rätta åsikterna. Bildningsarbetet att ge människorna ökade insikter att bygga åsikterna på. Det bör också vara en skiljegräns mellan utbildning och bildning, även om gränsen flyter. Utbildning är allt det som ger oss bättre möjligheter i förvärvslivet, medan bildning är, ja, det vet alla hur svårt det är att definiera. Man kanske kan säga att utbildning ger människan färdigheter, medan bildningen ger henne värdighet. Bildningsarbetets syftemål bör vara trefaldigt. För det första att göra oss till bättre medlemmar i den rörelse vi tillhör. För det andra till bättre medborgare i vårt demokratiska samhälle. För det tredje till bättre medmänniskor med hyfsning och social anda och mera värdighet i vårt umgänge med andra människor, med naturen och med kulturvärdena. Låt mig tillägga ett ord av den gamle Carlyle. Då en vän klagade hos honom över världens ondska: bli själv en bättre människa, min vän, så är det strax en dålig mindre i världen.